Chez toi, chauffeur, hein? Ma tête vaut B, ou ma tête vaut B, c'est Vux. Och ma tête vaut H3, chauffeur. Jag hoppas att jag kör 22-24. Lösekvationen är 0,2x plus 0,006x upphöjt till 2 är lika med 50. Som skulle finnas i sidan 98. Den här, om ni har läst den så ser det ut så här. För en bil med hastigheten x km i timmen kan stoppsträckan y beskrivas av andragradsekvationen. Y är lika med 0,2x plus 0,006x upphöjt till 2. Och vid vilken hastighet är stoppsträckan, alltså 50 meter? 50 meter är stoppsträckan, det är y. Det är därför de har skrivit på det här sättet. Eller på det här sättet. Vi ska göra om på det här sättet. Den här. Okej, så vi har minus 50 där. Positiv 50 just nu. Så vi har minus 50. Minus 50. Och sen gör vi om allting. Så har vi 0,006x upphöjt till 2 plus 0,2x är lika med 50. Så om jag kan dividera allting med 2, dividera allting med 2 först, varför? Därför jag har 6 där, jag har 2 där och jag har 50 där. Så jag kan dividera den med 2. Så har jag 0,003x upphöjt till 2 plus 0,1x är lika med 25. Och dividerar jag den här gången också 0,003 så får vi x upphöjt till 2 plus, vi ska flytta 1, 2, 3 så har vi 100 tredjedelar x och sen, aha, vi ska ha minus 50 där med. Vi ska sätta bort den. Förlåt. Skulle minus 50 där. Minus 50 är lika med 0. Minus 50, 25. Minus 25 är lika med 0. Minus 25 är lika med 0. Då har vi minus 25 tredjedelar. Tredjedelar. Varifrån kommer den här hundradelar? Tredjedelar ska det vara. Är lika med 0. Så har vi p som är hundradelar. 25, 25 tusen ska det vara, förlåt. Därför att flytta tre kommatecken. Tre gånger. Att flytta kommatecken tre gånger. Flytta kommatecken 25 tre gånger. Så det blir 25 tusen. Hundra tredjedelar. Och q måste vara negativ 25. Negativ 25 tusen tredjedelar. Okej. När vi är klart med den så skriver vi dem i formen då. X är lika med negativ 100 tredjedelar gånger 2. Alltså 3 gånger multiplicerar. En halv egentligen betyder det. Plus minus roten ur. Vi har också hundradelar. Det blir 6 då. Upphöjt till 2. Minus negativ 25 tusen tredjedelar. Ja, det klarade jag. Och då har vi negativ hundradelar. Negativ hundra sjättedelar menade jag. Plus minus roten ur. Då har vi hundra. Kan jag dela kanske den här med 2 då? Så har vi 50 tredjedelar. Så har vi 2500 niondelar plus 25 000 tredjedelar. Förläng den med 3. Med 3. Så har vi. Jag kan också naturligtvis 100 sjättedelar kan bli negativ 50 tredjedelar plus minus. Sjuttiofemtusen plus 25 är 2500. 75 000. Och det är 9 i alla fall där. Så blir det
250,000. 25,000 gånger 3. Plus 2,500. 775,000. Roten ur 775,000. 77,500. 278 ungefär. 278. Okej. 775. 77,500. 500. Och det är ungefär negativ 50 dividerat med 3 plus minus roten ur. Vad säger jag nu? Negativ 1. Roten ur av den blir det 278 dividerat med 3. Nej, det bör med den 278 tredjedelar. Det är okej med den. Plus minus 38 tredjedelar. Och vi tar bara positiv då, därför att det går aldrig med negativ. Så x är lika med negativ 50 plus 238. Så har vi negativ 50. Här då. Nej, 278 minus 50. 228. Dividerat med 3. Nej. 228 dividerat med 3. 76 ska det vara. Var är jag med? 278. 78 den här. 78. Så får jag 228. 228 dividerat med 3. Så får jag 76. 76 kilometer i timmen. Så man åker 76 kilometer i timmen. Så har man stoppsträckan 50 meter. Och det är väldigt många kanske. Många förare kanske har inte tänkt så.